RUT 955 är en industriell router med en rad olika anslutningsmöjligheter. Häng med, ska jag berätta mer. RUT 955 från Teltonika är en industriell router med en rad olika anslutningsmöjligheter. Den har inte bara Ethernet-port utan den har också seriella gränssnitt och IO-portar. RUT 955 är inrymd i en robust metallkapsling och SIM-kortet sitter skyddat på insidan av kapslingen. Så man måste lossa ena gaven för att installera SIM-kortet. Och den här routern den har då dubbla SIM-kortsplatser, vilket gör det möjligt att byta till en sekundär operatör om den primära operatören får fel i sitt nät eller någon annan problem med uppkopplingen uppstår. Den här routern den kan monteras på DIN-skena genom att det medföljer ett DIN-skenefäste som skruvas på baksidan. Om man tittar här på anslutningsmöjligheterna så har routern då tre stycken LAN-portar. Den har en WAN-port, vilket gör att den också kan då fungera som standby till en stationär router, till exempel en ADSL-router. Den har en RS-485-anslutning, den har RS-232 och den har ett antal olika IO-portar. Nätaggregatet ansluts med hjälp av en skruvplint. Och det medföljande nätaggregatet kan du bytas om du vill ha en mer industriell variant som sitter på din skena till exempel. De seriella portarna de kan då hantera seriell data och de kan även omvandla seriell data till IP-trafik. De kan också fungera som modem så att man kan styra dem via AT-kommandon till exempel. Och så kan de också fungera i Modbus-system som Modbus Gateway. IO-portarna de ansluts via den här plinten. Och det är då två stycken digitala ingångar, en analog ingång för att övervaka då nivåer, flöden, tryck och så vidare. Routern har också en Open Collector-utgång och en relä-utgång som då kan styra lite större laster. Inställningen av de här portarna sker i routerns administrationsgränssnitt. Och det finns en rad olika inställningsmöjligheter både för IO-portarna och för de seriella portarna. Under alla de här portarna så finns det också en lysdiod som visar vilken fältstyrka som finns på platsen. Och det ger en bra indikation på om signalen är stark eller om den är svag. Routern har också en avancerad loggningsfunktion så man kan se hur kommunikationens kvalitet har varit över tid. Utöver den avancerade loggningsfunktionen så finns det möjlighet att övervaka routern via SNMP. Routern klarar ganska stora miljöpåfrestningar och den hanterar temperaturer från minus 40 grader upp till plus 75 grader. Det i kombination med de industriella anslutningarna på den här routern gör att det här är en bra instegsrouter för de som vill jobba med M2M-kommunikation till exempel och har behov av seriella gränssnitt av IO, Ethernet eller en kombination av dem. Utöver de alla möjligheter som finns att ansluta enheter via tråd så finns det också ett inbyggt trådlöst nätverk i routern. Den har också en GPS vilket gör det möjligt att positionera var en utrustning befinner sig för stunden. Routern den har 4G och den har också fallback till GSM eller 3G om 4G-täckning skulle saknas på platsen där routern finns installerad. RUT 955 är ett bra robust alternativ för den som söker en lite robustare industriell router som har behov av flera olika gränssnitt och kanske Wi-Fi eller GPS. Utöver router, nätaggregat och DIN-skena så medföljer antenner och en nätverkskabel vid leverans. Mer information om den här routern och andra produkter i vårt sortiment hittar du på vår hemsida www.induwireless.com. Vill du oss något, slå oss gärna en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade!